God morgon! Jag står här med Jan och Lars. Och vad händer idag? Idag är det fisketävling på gång. Rättare sagt gösnattar. Det är 22 timmars fiske nu som vi har framför oss. Och det är de tre längsta gösarna vi ska lägga ihop. Försöka få så långa som möjligt. Jajamän. Så nu rampar vi ner båten så får vi se hur det går. Då är vi startade, första spotten, fått i loden, riggat lite kameror, dragit några kast, hittat fisk på lod faktiskt, en del individer, strövis. Så det är bara nöta på, jag har 22 timmar kvar, vad har vi? Ja. Händer Jan? Nu har vi första hugget här. Amen. Men det är kanske är en gädda för han kommer upp på ytan. Ja, jag får se inte. Jag tror det är en liten gädda. Ja, det är en gädda. Är det gäddjävel? Ja. Eller? Oh, eller så är det en stor gös. Nej. Men det är fisk. Det är fisk. Det är fisk. Fisk i båten. Fel art. Jajamän, men det är kul med fisk. Ja, det är det. Helt klart. Vi börjar känna lite sprattel för att upp lite adrenalin. Nästan PB, ja. Första firren. Och nu tar vi gösarna istället. Jajamän. Perfekt. Det här var mitt första drag jag fick. Det fick jag min farmor. Bomber. En liten mört kanske. Nej, det är ettrigt som fan, en borre. Borde vara. Eller en liten skitgädda. Ettriga ryck i alla fall, så det känns som borreryck. Jag är så jävla mätt. En liten skitborre. Ja, det är. Ja. Jävlar vad fin den var. Den där betet kan landa då när vi ska fiska abborre också. Ja, jag tror det va. Här. Jag har inte fisk längre. Nej, det var jag. Vad händer? Nu har vi fisk på igen. Let's think of tror att det är oss. Jag vet fan inte. Känns det? Ryck. Det är inte ett ryck. Ja, det är bra. Jävligt gott. Det är bra med håv sen. Ja, Lars är med. Det är jag. Snyggt. Den är översiktig. Den är bra. Vad händer Jan? Ja, första gösen fick vi. 65 centimeter. Så nu har vi en på pappret. Yes, kör vi på. Ta två till. Vad händer Lars? Ja, det smal på helvete här på spöet. Frågan om du ska gå bak eller får du utan? Nu är det inte lika mycket ryck längre. Nej. Nu är det jävligt stilt. Ja. Nu vart det lite interesting. Du kan lägga på en liten gassning. Det är ingen ryck nu. Ser bra ut här. 67 får vi en till, men 68 tror jag inte. Vad var den? 67. 67 lång gös. Snyggt. Yes. Yes! Snyggt. Ja, jag har ju en liten tävling här i båten också, individuellt kan jag säga. Men den som har minst gös får jag på sig den här, tills man har en större än någon annan. Och jag har ju inte fått någon, så att jag har satt på sig den här.
Får inte glömma bort hakskyddet. Det är viktigast. Säkerhet är för alltid. Man vet inte vad som händer i båten. Sådär ja. Spänna åt den. Får jag ingen fisk nu, då är det nog fel tror jag. För den här. En liten justa, som den här säger. Lilljösen. Större får man inte. Men det är bra, det börjar hugga i nu. Så jag hoppas vi på att de större kommer. Vi ser tillbaka. Jävlar vilken bra bild också. Ja. Lars syns inte men det ser bra ut. Motljus Lars kallas jag idag. Det här är en liten skit. Ja. En liten skvätt du kan köra. Vi måste kolla, nu kokar det. Nej. Det har varit jobbigt nu. Ja, det har varit fan jobbigt. Vi måste stänga den där. Så, nu är den av. Allt på samma gång. Kom igen, ge oss ett tillhugg nu. Det blir roligt. Oh jävlar, han är uppe på ytan. Vad är det för kändes konstigt? Nu kommer han, rally. Jag kör in. Ja, men den går djupt tror jag. Fan, jag kommer inte ut. Jag försöker. Ja, det är klart ingen oss. Vart är han? Han är inne för dig med. Här kom spöt. Här kom spöt. Veva, veva, veva. Lilljösta. Lilljösta, det är jag som ska ha den här hatten. Ja, men du har fått större. Du har ju fått större. Den här hugger faktiskt lite bättre. Ja. Jag har fått två. Ja. Nu hörde jag till och med knaden. Han får simma hem. Snyggt! Jajamän! Nu filmar du! Ja, det är Lasse som inte ser på bollen här. Ja, det är lugnt. 55 typ. Nej, Linus! Jag är för dålig för det här med trojas. Jan, jag tror det aldrig har tagits en snyggare bild på dig. Ja, det är så. Kan man zooma? Ja, inte på Linus heller, kan tack så mycket! Fan vad fint! Där ja! Very good, very good. Snyggt. Jajamän. Lasse tipsar, vad har du tipsat om idag? Jag vet inte. Nu har vi kollat på lodet, vi har försökt söka av ekorna under tiden vi har åkt. Och nu börjar klockan ticka på, hon är 20.37. Och vi har kunnat följt ekorna, att de börjar gå närmare ytan. Så nu börjar vi fundera på att gå på mer utgående beten. Jag och min vän Linus har satt och diskuterat vad vi nu skulle välja. Jag har nyligen köpt ett drag. Kommer jag på nu. Som jag kanske skulle slå på. Vad kan det vara? Jag skulle bara gräva. Nej, jag la fram det. Jag la det under med kakan här. Wiggler. Det kanske man skulle testa. Slå på. Ja, vi gör nog det faktiskt. Så. Det är inte så mycket just nu. Nej. Det är lite trolling. Linus har precis bjudit på en fantastisk, kan man kalla det middag? Ja. Ja, det borde man kunna kalla det. Men lite, vad sa du, chili marinerad fläskfilé. Ja. Mm, mycket gott. Sen tog vi en liten pipa på den. Vi har det berömt Janus för hans fantastiska lyse. Ja, sitter och begrundar livet. Var det här lite nu?
va? Men Lars. Jävlar. Den här. Dubbelhugg. Oj. Vill du hålla här en sekund, tror du? Ska jag? Då har vi fått en till i oss här. En tjusig sådan. På 64 centimeter. Mitt i allt kaos. Spännande. Nu får den här simma hem igen. Jo. Där. Den flög iväg pigg och glöm. Spelar sig. Nej, den här är mindre. Ja, pv bara. Kommer väldigt grönt, känns det. Nu börjar han stöpa igen. Är det någon godkänd, tror jag. Men... va? Nej, inte. Tror inte. Ska vi hova för säkert skuld, eller? Fan, sitter jag fast i västen? Ja. Vänta. Fan på håret. Thank you. Han är väl 65. Nej, när Linkan ska sova, då kommer de. Han hugg på en... vad heter den? Rappala Husky. Scarab Husky. 64 igen. Ja, den är 64. Ingen höjning tyvärr. Men... nej, ingen höjning. Men lort på fisk. Det är kul när det händer. Sen får vi hem. Nu får du simma hem. Adjö. Snyggt, Lars. Klockan är så mycket som... vad är hon? Halv ett. Så vi har några timmar kvar. Kämpa vidare va? Ja, det... de smågösen. Nu har de vaknat till liv. Liten torsk. Ja. Lille Gösta. Bra grabbar. Så där. Två snabba. Amen. Jaha, då kör vi sex snabba frågor med Jan. Jörk eller gummi? Gummi. Haspel eller multi? Haspel. Spinn eller trolling? Spinn. Naturtroget eller förädlat? Naturtroget. Vad fiskar du helst för art? Gädda. Favoritbete? Rickard Roach. Färg? Headlight. Det är ju skitmörten. Ja, för sig. Ja, exakt. Skitmört. Bra, Lars. Jag har inte fått på det här spöet förut. Ja. Tola. Äntligen, Lars, va? Efter några timmars slit här nu. Flit. Ja, den känns bra. Den ser lite... hela jävla spöet. Men jag vet inte om den gäller. Men... oj, oj, oj. Är det här en... ja, vi var en... en Gösta då. Yes. Det är nog fan en Gösta. Jävlar, du. Jag har inte sett den här. Ser vi er på det här? Nej, det är en gädda, va? Nej, jag såg inte. Det var någon lina på också. Det var någon lina. Nej, hallå? Ja. Den får inte hova. Det är ingen lina på. Var det det? Nej. Det är någon lina där. Det är något där, va? Jaha, då var denna gösnatta till ända.
Vi lyckades skrapa ihop 11 stycken gösar. Totallängd 196 centimeter. Jajamän, så tyckte ni om det ni ser så tumma upp klippet och glöm inte att prenumerera på kanalen så ses vi i nästa klipp. We're gonna build it.